Jag ska dra en dykare! Okej, ja, kör! Du får inte skvätta sand, jag är rädd för dig. Jag har ingen sand. Du får inte göra det. Okay. Nu dyker vi! Are you ready? Kan inte ni bara åka under vattnet? Ses vi sen. Så, nu ses vi! Hallå! Div. Ja. Vad ska vi göra? Jag vet inte. Men vi kan ses när vi har kommit på någonting vi ska göra. Så vänta. Gör. Nej, klick magi. Ja, nej. Jag är blå utan fingrarna. Jag vet. Smart magi. Ja. Man ska slå sig på huvudet och slå man på någon. Okej. Okay. 1, 2, 3. Vad hände? Vi bytte plats till och med. Och vänta. Jag har en grej jag kom på. Bygg ett sandslott. Ja, ett sandslott. Här kommer den. Här är en bild, ett bild på en sandslott. Nu kommer det. Så kan ett sandslott se ut. Jag sitter här. Det här är ett sandslott. Oh, nej, vänta. Det var jättelikt. Det där. Okej, nu ska vi jämföra. Nu ska vi ha en bild där. Jämföra Vilgot sandslott. Vänta. Vilgot sandslott. Och så kommer ett annat sandslott. Här får ni se jämförelsen mellan dem. Så, men nu kommer en video på när vi bygger sandslott. Hejdå, vi ses! För vi inte komma på det. Alltså faktiskt, jag är faktiskt. Nej, jag hittar bästa idén också. Varför vi inte kommer på där inne? Vi måste ha mer. Mer. Jag är faktiskt väldigt nöjd. Det är skitcoolt. Vilgot är skitskillig. Titta här. Han med sand på röven. Nu kommer han. Oh! Hur gick det där? Nähä!
Hallå, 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 hallå. Ja. Hallå, är du död? Nej, jag bara skojar. Why you always lying? Kolla bara. Cool filmning bara. Oh my god. Vad ska du, så ni kan sitta hos oss, men det är så kallt. Och det är kallt, så vi vill gärna på oss kläder. Och Vilgot, han sa, han är lite så här magifull av sig, så han ska visa ett litet trick. Varför jag var tyst? Jag var så spännande. Jag var så gud. Okej, Liam, vill du göra? Oh, jag ska bara ge dig lite magi. Ta min hand. Där kom det magi till Liam. Okej, Liam. Då trycker du allt vad du kan. Magi ibland, men vi testar en gång till, okej? Okay? Vi väntar spänt. Så. Vågar ni titta under vattnet? Nu ramlar jag nästan i, men jag vet inte om ni såg så bra, men torkar lite. Kört. Ja, vad ska vi göra nu? Vi ska vara lite. Ni undrar, det är en elmotor. Ja. För man får inte ha bensinmotor. Det är en elmotor. Elmotor.
En elmotor, ja. Det är nice, Liam. Ja, det är nice. Det är typ 5 kilometer i timmen. Vad är 5 kilo? 10 kilometer i timmen. Det är ganska fint där, faktiskt. Ja, det är fint. Tänkte att ni kunde få en timelapse eller någonting. Var en timelapse? Vill du det? Nej. Då ska du få se det nu. Hej, nu är vi ute igen. Vi har tagit med oss en glass. Och vi ska avsluta som sagt. Hoppa lite närmare här. Solen skiner så det, ni kanske inte ser så bra. Och så filmar vi telefonen. Sista. Mm. Men i alla fall, tack så mycket för att ni tittade på denna video. Glöm inte att prenumerera, kommentera och ge oss en tumme upp. Alltså en sån här. Ja, så ses vi i nästa video. Hej! Men glöm inte att prenumerera på vår humorkanal. Ja, jag kan länka den i beskrivningen. Mm. Jag har den senaste videon. Det är en ganska ny video. Ja. Eller... Men glöm inte att prenumerera, kommentera. Så ses vi. Hej då!